Tja allesammans, välkomna till en helt ny video här på kanalen. Och som ni antagligen har sett på titeln så ska vi alltså reagera på en allsvensk match idag. Vilken det är har ni också sett på titeln. Det är alltså dags för Örebro och Mjällby att ställas emot varandra. Välkomna. Man kan ju lugnt sagt säga att båda de här lagen har haft slash har problem just nu. Örebro som har legat sist och inte alls kommit upp en nivå under säsongens gång har nu med lite nyförvärv, Besara tänker jag främst på, har tagit 4 poäng de senaste 2 matcherna och är borta från den här sista platsen och tagit sig upp till en kvalplats. Så de börjar jobba sig uppåt. Mjällby däremot är det sämsta laget just nu i Allsvenskan då de har sämst form. De har förlorat många matcher senaste och inte vunnit på otroligt länge. Och nyligen sparkat sina tränare också. Så de har ju ingen riktig tränare nu. Jag tror att en assisterande eller någon annan tjomme kommer att få ta över här. Men det ryktas att Oskar Melker Michel kommer att ta över Mjällby. Och det hade ju varit något positivt för dem, tror jag. Verkligen. Nej, så Mjällby har inte alls varit bra senaste tiden. Jag tycker ändå de har ett bra lag. De har också fått in Sam Johnson nu. Jag tror inte han är spelklar den här matchen. Men han kommer förmodligen att göra ganska bra intryck hos Mjällby. De har även Bergström och Sar har de rånat in från Malmö. Gjorde 2 mål i sin debut. Så de har ändå kvalitet och jag tror att de kommer lyckas komma igång liksom. Men den här matchen kan bli tuff. Örebro är nytända och ser väldigt intressant ut faktiskt. Nej, så den här matchen kommer såklart vara en väldigt viktig match för båda de här lagen. Mjällby framförallt som är i väldigt, väldigt stort behov av lite positivitet, lite 3 poäng eller lite poäng framförallt i klubben. Och Örebro vill såklart fortsätta på den här fina trenden de har haft de senaste 2 matcherna. Så intressant match, mycket kamp kommer förmodligen bli då. Hoppas på mycket mål. Och jag gissar väl att det blir inte jättemycket mål, men 3 mål blir det. Och att Örebro vinner idag med 2-1. Jag tror att de är lite starkare. Och som sagt, Mjällby har inte en tränare för tillfället och har lite problem med det såklart. Så jag tror att Örebro kommer vara det bättre laget att vinna matchen med 2-1. Besara är elmålsskytt, sen är ju Hymmet mål. Och i Mjällby gör Bergström mål, såklart, vem annars. Nej, så det var det. Jag kommenterar jättegärna vad ni trodde inför den här matchen. Så rullar vi in i dagens match mellan Örebro och Mjällby. Nu kör vi. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Och när du är ändå igång så kan du prenumerera på andra kanalen. Länk till den ligger ner i beskrivningen. Fredrik Litte, domare. För fan vad kul. Han är bäst i Allsvenskan. Det finns ingen som Klitte. Nu är det dags. 5-5 vill jag ha. Och det nu kommer det. Han är sjuk alltså. Ja, en spelare kan rädda ett helt lag alltså. Det är så sjukt. Adu. Nej, det är inte hans fel. Det är rensningen som är för jävlig. Nej, han är grym. Köp honom. Ja, bra för dig, Klitte. Han är duktig, Askit. Han ser hela vägen. Åh, vad bra. Bra då. Kolla på han. Nej. Då är han. Bra då. Det var då som sköt så mycket, va? Stik aldrig. Nej, gick för det. Men det är bra. Oj, oj. Otroligt fint inlägg. Med det, såg jag inte som det var. Jo, Adu Bergström. Han heter Joel Nilsson. Blomqvist. Målvakten är borta. Ja, det är snyggt ass. Bra start faktiskt. 1-1 redan. Kan bli 5-5 med matchen kanske. Hoppas. Det är precis efter att Örebro haft den där möjligheten. Oj, jag tog. Åh gud, jag tog här. Så jag tog. Men, lite närkant.
Usch. Och vilket avslut. Ja, det var ju tror ni gick in? Så, jag bär. Ah, där har han kört. Där har han kört. Men Adoa, för är du så jävla klantig för? Nej, jag kan ju inte säga att det är Klitte som är ute och cyklar, för det här är inte... På gull, nej! Nej, domaren! Nej, gjorde han så här? Han bara, filma. Nej, jag hade på mig, jag hade lite på känn när han fick det här första gula. Jag bara, han kan ju få ett till gult. Jag trodde han skulle vara lite försiktigare i sådana där lägen. Men han hade ju redan haft en lite halv... Inte ett kort i alla fall, men... Han är inte smart, det är ju... Nej, det är han faktiskt. Det är otroligt. Två snabba Klitten är situationen och är... Klitten. Nej, gjorde bra insats, Ado. Jag tycker det var duktig, och bra. Bra första 27. Det är bra. Oh, nej, men sträck fram foten. Kevin! Det var jävligt bra nick. Jävligt performant. Han kan ju fan nicka också. Slå bollen när den är liggande och nicka. Det är ganska... Det är bra för mig faktiskt. Men vad gör han? Hur kan han släppa det till på det? Oj, vad stark han är. Amen. Kommer inte Besara till utan det blir Kolander i mål. Jag trodde Besara skulle få till enkelt. Jävla hängarna blicken. Ja. What? Watson. Vad jag tippa? Just det, 2-1. Ah, boarna då. Uff. Åh, vad snyggt. Uff. La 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 la. Cha la la na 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 na. Cha la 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 na na na. Kevin. Det är Kolander, eller? Ja, han har ju varit bäst hittills i andra. Men en jävla tönt Gersic. Det var liksom ingen. Åh. Nej. Det där är ju typiskt för honom att få runda. Kan räkna. Till Björn Kristiansson får in den också. Oh! Vilken jävla save. Åh! Nej! Hitta. Fan, där kanske han skulle ha haft till gud. Åh! Nu kommer det mig knapp! Åh jävlar, vad kul var det du mådde. Jävlar, det är väl solklar? Ja, jag tror att det är en solklar armbåge. Ja, det är bra moro. Du kan ju mål mot andra lag också, det är kul också. Man ser inte den bra första touch. Ja, det är riktigt bra. Kör på honom. Ja, men gud. Ja, men gud. Nej, Jake. Gör han det? Får han det? Hur fan kan Klitte? Det där verkar konstigt, jag kan inte få lägga den på den filen när jag går ut på honom. Såja, Klitte. Han har koll. Såja. Örebro. Nej, det var dåligt. Dåligt.